varmt välkomna alla. Hoppas vi kan få en trivsam jubileumsafton tillsammans. Ni ser så glada ut. Är ni glada? Ja! Det ska vi snart ta ur er. Sonja, där sitter rörläggaren i Gamlestaden. Det var han som första gången berättade historien om den här grabben som kom in till sin mamma och sa: Motan, kan motan ta med vad jag läppat då? Har inte tid att prata med dig om sånt, tala med din pappa. Ja, fattan, kan fattan ta med vad jag läppat då? Har inte tid att prata med dig, tala med någon annan. Kommer han ut i trapporna så möter han brevbäraren, så säger han: god då fram på brevbäraren. Kan fram på brevbäraren ta med vad jag läppat då? Tyst för fan, tar inte det helvete nu. Karl och Ada, de var ute och promenixade, så närmar de sig Sahlgrenska. Då sa Ada: det är ju inte klokt, vilka rediga kirurger de har här. De byter både lever och lungor och hjärtan och njurar. Och, ja, sa Karl. Och där stod det huvudförråd. Ja, Sonja, tänk den tiden när vi turnerade och satt i bussen och berättade historier för varandra för att få tiden att gå. Då gick det en historia som handlade om en ung man som var nygift, som tyvärr inte kunde tillfredsställa sin hustru. Och så berättade man för honom att i Tyskland, där fanns ett preparat som var väldigt effektivt. Felet var bara det att det var så dyrt i tull, så det bästa han kunde göra det var att smuggla in det. Och han kommer ner till Tyskland, får tag i preparatet och han lägger det innanför klockbetten. Och det går bra, han kommer förbi tullen. Och när han kommer ner på torget i Trelleborg så vill han se om pulvret ligger kvar. Tar han fram klockan och då stod klockan. Ta inte i så ni stannar i växten nu. Det är mycket roligare. Det var nämligen så att i ensemblen hade vi en ung flicka och så gjorde vi ett party efter en föreställning med en massa gäster. Och så skulle den här flickan berätta den här historien och det gick bra hela vägen ända till hon kom till den passusen där hon säger: och så kommer han ner på torget i Trelleborg och tar han fram klockan och då hade klockan stannat. Ja, nu är dags att vattenkamma luggen och slunga ut en göteborgsk paroll. Hur har ni mellan skjuta och så ryggen? Är everyhopa under er kontroll? Nu är det dags att sänka konstens fana och bli det enkla skämtets lilla tolk. Kulturens alla snobbar och kana. För säg, vad är det som drabbar Sveriges folk? Jo, det är ljuden i busken från Kortedala till Bö. För pegasen vill jag vara kusken, så några rimmor här vill strö. Det ska vara prassel i snåren om vad som händer på stan. Så jag här bland buskarna nu slår en rätt lustig drill som guden har. Men tonen, den ska vara hövlig, så ingen skriker på censur. En Karl och Adavits är lovely, den är ju en av stadens lilla signatur. Nu är det jubel i buss, retar den någon. Och när du sedan traskar hemåt ska du nynna samma ton från Skansen kron till kron.